Berg, spelarna lite mer, jag ska inte säga skärrade, det var de inte. Vi ska följa det här först. Mohamed Abubakari. K, då lagkaptenen som hade bollen där, Daniel Hallingström, hade det väldigt jobb med 10 spelare på banan. Sanna har skrivit på ett nytt kontrakt, vill inte förhandla med klubben om en förlängning överhuvudtaget och därför tar han plats på bänken. Mohamed Abubakari skickar en långboll mot Ricardo Sanna. Abubakari. Ricardo Santos tar plats i mitten undan utav Torbjörnsson. Inte bättre än att Abubakari kan fiska upp den bollen återigen. Sjölund, medan Anton Tinnerholm i vägen. Martin Christensen istället. Abubakari till Daniel Sjölund. Sjölund som har ett bra skottläge. Att, Daniel Hallingström skulle återfinnas lite mer centralt i banan än vad han gjorde. Daniel Sjölund efter spelet ganska fort, vilket gör att det blir en hel del felpassningar inledningsvis. Om möjligt Martin Christensen som väljer att hålla inne bollen istället. Daniel Sjölund får Papadiouf på sig i ryggen direkt. Så hade Andreas Dahlén, Sjölund, Mohamed Abubakari, Martin Christensen. Abubakari. En Petri Tsubi som inte tar en ordinarie plats. Vill komma in. Och också en John Ovoeri som hade en ordinarie plats. Och då vette tusan om inte det allsvenska trycker undan Hallberg. Abubakari invänta att domaren Mikael Lärjeus som nu vinkar in Alberis Dasin i Åtvidaberg, Daniel Hallingström, Papadiouf, men Mohamed Abubakari är i vägen och bryter den passningen. Årige Melker Hallberg. Man i Kalmar spelade mot Malmö FF inte mindre än 6. Kontringsläge då för Åtvidaberg. Oskar Möller. Oskar Möller till Imad Satara. Hela anfallet stoppas upp lite grann. Byte som var precis innan avspark. Så att det räknas ju inte med 5 i alla fall. John Ovoeri. Bakari är stark i kroppen när han vinner den duellen. Abubakari mot Imad Satara som Kalmar vinner åter boll men slår bort den ytterligare en gång. Anton Tinnerholm istället då. Kvist med bra fart under skorna. En väldigt härlig harmoni i gruppen och ett fotbollslag med god harmoni och självförtroende. Det är de som vågar göra sig bollen. Sjölund, Abubakari hittar Christensen på fri yta ute på Grytter. Abubakari. Man inte tappar bollen. Som föranledde Åtvidabergs 1-0-mål. För då blir det räks över ända. Men får ändå bollen till Christensen. Fördel av boll. Signalerar domare Karlsson. Abubakari. Abubakari. Till Christensen.
här är ju till Erik. Som vill ha mycket boll, har klivit ner nästan som mittback nu. Hallingström sen vänder det tillbaka, tar hjälp av Abubakari. Strax ovanför knät på låret. Dessutom så har Anders Torp. Foten på bollen och skickar undan. Just Halling. Ganska försiktigt inledningsvis, framförallt från Åtvidaberg som gärna vill ha den, som skickar iväg bollen. Sjölund för Åtvidaberg. Gustafsson är bra med ut. Ta hand om den bollen. Satara till Abubakari. Daniel Nilsson får bollen för långt ifrån sig. Abubakari hoppar över, får tillbaka bollen utav Satara. Christensen utmanar en som han har haft i Allsvenskan. Verkligen fått en nytändning sedan han kom. Abubakari. Christian Heinz mot Hallingström och framförallt Erik Moberg. En match som egentligen inte blev någon direkt match. Erik Moberg och Hallingström vann den duellen, får vi säga, när lite drygt. Alberis da Silva. Bollen lite för långt ifrån sig. Abubakari. Tom Pettersson som hinner upp den bort. Radetinac. Christian Heinz sätter fart i mitten. Radetinac kommer inte förbi Hallingström. Att bara löpa i tomma intet också, samtidigt som Ekenberg och Christian Heinz är mer involverade i Ivanovski. Ja, Ivanovski får också bollen. Hinner han upp den? Ja, det gör han, och Ekenberg som släpper den trodde att Christian Heinz var bakom. Han har gjort till Anders Blomqvist som gör nog en ofrivillig tunnel på Abubakari som vinner tillbaka bollen. Tinnerholm. Sper. Från domare Karlsson. Gardius mot Sigurd. Please,